tjejer. Peter Svartling, vad säger du? Alltså, du är verkligen en jätteduktig sångerska. För mig ska rock vara antingen skithårt och tufft, eller sorgligt och hjärtskärande, eller party och kul. Just där framtiden var, blev inte riktigt hackat och malet. Jag kunde inte riktigt plassa in det i något av de tre grejerna, men du sjunger grymt. Tack. Alltså, jag måste bara säga det. Alltså, you rock, girl. Shit, vad glad jag blir alltså. Så här är det, till skillnad från föregående nu, så är det så att du behåller Lisa, du behåller din ton, ditt ID, din, liksom, hela din personlighet, och går upp och gör rock. Man känner igen dig i det du gör nu och i de andra låtarna, även fast inte det här är din genre. Jag tycker det var jättebra jobbat, Lisa. Tack. Proffsigt. Tack. Lisa, det är ingen den här veckan som egentligen är så missgynnad av temat, för du har redan hamrat ut din grej. Precis den elektroniska popmusiken mot R&B. Precis som mellan Rihanna och Mariah Carey. Där vi verkligen behöver en sångerska i Sverige. Där sitter du som gjuten. Och just därför imponerar det desto mer när du lyckas ta andra uppgifter och faktiskt leverera i alla fall. Grymt bra jobbat, Lisa. Tack ska du ha. Tack.